San Francisco-polisen! Ah! 19 februari. Vem är du? Jag heter Sonic. Jag är faktiskt här för att rädda er planet. Visst är den här bilen försäkrad? Han är supersnabb. Det där var kul! Han är supercharmig. Så det är du som är Toms bästa vän? Jag fattar inte grejen. Han är supersonic. Är det dags att dra, eller? Ja, nu drar vi. Sonic the Hedgehog, biopremiär 19 februari. Det gick bra!